Jag är på Sagateatern och det är väldigt mycket aktivitet runt omkring mig här nu. För det är nämligen audition till höstens stora begivenhet här på Sagateatern. Det ska nämligen bli Grease. Kersti André, du är koreograf. När du ser allt detta, vad säger du då? Skitkul. Det är jätteroligt att det är så många som har kommit. Ja. Det var kö 4:30, så att det är jätteroligt att det har kommit så många. Och särskilt killar, att det har kommit killar. Ja, jag ser det. Ja. Det brukar vara svårt med det där, va? Absolut. Det är svårt att hitta intresse för killarna så. Men jätteroligt. T-Birds, tunga karaktärer, som sagt, de behöver liksom fyllas. Men de som söker hit, de måste både vara inne på dans och sång och alltihopa. Ja. Precis, det är ju musikal, så vi vill ju att de både ska kunna agera, men också sjunga och dansa och helst samtidigt. Så att det är mycket krav, stora krav, men det finns så mycket talang, oväntad talang framförallt, så det är väldigt spännande. Det är ju många som trodde att dessa skulle bli bara en lokal uppsättning då, men så blir det nog inte då. Nej, vi har folk från Stockholm, Malmö och Göteborg idag, så det är jätteroligt. Så vi hoppas verkligen att det blir spännande audition. Det blir kul att sitta i juryn. Så. Du, det är många här. Är det första audition detta? Detta är första audition, precis. Och sen har vi en dansaudition om någon vecka. När vi gör första gallringen gör vi idag. Och sen så går de vidare sen då till dansaudition. För att vi ska se om de har det i hela kroppen, så att säga. Du, vad har de fått manus och sånt? Eller vad har de fått idag? De har fått, de ska läsa en scen, så alla tjejer ska läsa Sandy och alla killar ska läsa Danny. Och så läser vi mot dem då för att se. Ja. Vad går ni efter? Det är jättemycket. Mycket, alltså nu är det ju så många, så vi kommer göra ganska fort. Vi kommer snabbt få läsa scenen och sen kommer vi få sjunga och sen är det klart liksom. Så det gäller ju att prestera på en väldigt kort tid. Och hur lång tid har de på sig på skallen? Nej, det är ju så lång tid det tar, men vi kommer liksom köra så effektivt som möjligt. Så det kommer vara när du är klar, tack, nästa liksom. Men det är mycket magkänsla, vad man känner första intrycket. Sen är det ju såklart om de kan agera och om de har en sångröst. Liksom, om de tycker det är roligt framförallt. Alltså se den här gnistan liksom. Kan du komma i en sån där brydsam situation att hur gör jag här nu? Måste vara sträng och lite tråkiga sådär eller? Ja, alltså det är ju svårt. Man får försöka vara så neutral som möjligt och inte ge för mycket, inte för mycket förhoppningar och inte för mycket nedlåtande heller. Utan det gäller att vara neutral och se intresserad ut. Det är en väldigt pressad situation. Jag vet själv att vara på audition, det är hemskt. Det är en skräckblandad förtjusning liksom. Du, när du har du bilden klar för dig där? All koreografi, har du det klart i huvudet på hur du ska? Nej, jag har väldigt svaga fragment, så jag vet så här, lite så. Har ska man gå efter originalet, filmen så att säga? Nej. Det tror jag inte, utan jag tror att vi måste göra vår egen uppsättning. Man kan inte dra direkt film till scen, utan man måste göra om det för att få fånga publiken på ett annat sätt. Så att det kommer bli annorlunda, men det kommer vara 50-talskänslan, det kommer vara spektakulärt. Ja, det är ju så, det är 50-talskänsla också. Det är lite 70-talsmusik med invävd 50-talsmusik, ja. Så det är ju bredd på det hela. Precis. Vi ska se, detta blir spännande. Det kommer bli jättebra. Lycka till, Lycka. Tack så hemskt mycket. En person som ändrar din ton. Jag vill säga att det är snabba och precis.